Ja, då står vi med en legend inom fotbollsvärlden, Glenn Hysén, här på Bokmässan 2023 på söndagen. Vad gör du här då, Glenn? Ja, jag jobbar ju här med Aros-företaget här från Västerås. De har ju lanserat min bok om min fotbollskarriär, så det är därför jag är här. Du som var med så länge i fotbollsbranschen måste ha fantligt mycket minne. Kan du berätta om några speciella minnen? Ja, det som står ut är UEFA Cup-vinsterna 82-87 med IFK Göteborg. När vi vann mot Hamburg Sportverein nere i Hamburg 3-0 och sen mot Dundee United 87. Så att det är väl det som sticker ut. Sen även en landskamp mot England som spelade ganska bra. Fick 6 getingar av 5 möjliga på Wembley, London 88. Det var rätt stort också, så att jag är jävligt nöjd med min karriär. Det är som du säger, få 6 getingar av 5, och då var bara du och Bruce Springsteen som har fått det, om jag förstått rätt. Det är helt världsunikt. Hur reagerade du när du fick det, när du precis hade hört den grejen? Ja, klart man blir stolt naturligtvis. Det är ju det första man tänker på. Fan, Harry. Men jag kände ut att så jävla bra var inte jag. Vi var bra hela gänget. Så att det var inte bara jag som var bra. Thomas Ravelli var ju grym i målet. Alltså så att det var mer än jag som var skitbra. Du är ju en väldigt ödmjuk människa. Hur blir man så ödmjuk som du? Det är inget svårt. Jag är mig själv bara. I alla sammanhang, om jag träffar påven eller om jag träffar kungen eller om jag träffar Birger Andersson på Eketegatan. Jag är precis likadan då. Och det är jävligt enkelt. Man behöver inte kontra till det och spela någon jävla roll. Det måste vara jobbigt, tycker jag. Många människor i dagens samhälle har ju problem med självförtroendet, och det är grunden till allting. Om du ska komma någonstans i livet så måste du tro på dig själv. Hur gjorde du när du växte upp och när du började med fotbollen för att förbättra ditt självförtroende, att det slutligen blev så bra så att du var en av de bästa backarna i Sverige genom tiden? Alltså, det var inget speciellt så, men en grej jag kommer ihåg var min första allsvenska match var mot IFK Norrköping på Ullevi. Mötte jag en kille som hette Janne Svensson i Norrköping. Efter 30 sekunder så fällde jag honom så de fick straff. Och så gör de 1-0. Min debut på Ullevi med IFK Göteborg. Då kan man ju tycka, fy fan, nu bryter jag ihop. Kom min lagkapten, Conny Karlsson, fram till mig och sa: gubbe, ha klart för den sak. Det kan fan inte bli sämre nu. Och det har jag haft med mig i hela livet. Den grejen, den kommentaren jag fick av honom. Det är så jävla klockrent. Man kan säga så här kortfattat att för att komma någonstans så måste du våga förlora och våga göra bort det. För att kämpar du tillräckligt hårt så kommer det misslyckande. Du har ju också haft naturligtvis ingen spikrak karriär. Hur känns det när man är i de där dalarna från botten till toppen och tvärtom? Ja, men det är där jag kan lita på mitt självförtroende. Och att visst, det är ett helvete när det går ut helvete. Det är inget roligt. Men när man har folk omkring sig som man känner och stöttar dig, klappar dig på ryggen och säger: fan, bit ihop gubbe, för fan, det är inga problem. Nu gör man ju det. Men vissa människor klarar inte av det. Men jag har ju levt på ett jävla anammat och kämpa. Jag har inte trixat 4 med en boll i luften. Jag har ingen teknik överhuvudtaget, ingen snabbhet. Men har jävla anammat, då jävlar alltså. För att komma någonstans så får man aldrig ge upp, och efter motgångar kommer framgång alltid, så är det. Det är bara att vanliga människor förstår inte det, att man måste kämpa länge. Ju längre du kämpar, desto större blir framgången när väl kommer, om du har bestämt dig att lyckas. Håller du med om de orden? Absolut.